Välkommen till Parasport Sverige för ett samtal om hur vi tillsammans kan skapa bättre förutsättningar för mer parasport i Sverige. Jag heter Per Lagerström, jobbar på Parasport Sverige och här i studion med mig Åsa Linares Norlin, ordförande i Parasport Sverige. Ja. Vi har ju tagit fram ett parasportpolitiskt program. Mm. Varför har vi gjort det? Vi har gjort det därför att vi har identifierat ett antal områden som många gånger blir en utmaning om man vill gå från ett inaktivt liv till ett aktivt liv. Och en del av de här områdena, det är lite olika aktörer, vem som är ansvarig för de här områdena. En del ansvar ligger på oss själva som idrottsförbund. Och andra saker kanske ligger med på en politisk arena. Mm. Och så. Mm. Och därför är vi ju extra glada att ha med Lotta Finstorp, idrottspolitisk talesperson för Moderaterna, med i det här samtalet. Välkommen Lotta. Tack så mycket. Det första av de områden som det parasportpolitiska programmet tar upp, där vi lyfter upp lusten och idrotta som är en jätteviktig förutsättning. Och det hänger väldigt intimt ihop med möjligheten och tillgången till idrott. Vi ska börja med att lyssna på Agneta Rothammar från Tyresö som berättar om hur hon kom i kontakt med sitt ski och sina förväntningar och förhoppningar på det. Hej, Agneta Rothammar heter jag. Jag bor i Tyresö, lite utanför Stockholm. 2012 så blev jag dålig och trodde att jag aldrig mer skulle få åka längdskidor. Men på Start Impossible Camp i Östersund i januari 2019 så fick jag äntligen komma ut på snön igen. Jag fick åka sitski på längden. Det var magiskt härligt. En underbar känsla. Och sen tänkte jag att ja, nu så kan jag börja åka i någon klubb när jag kommer till Stockholm hem igen. Men det finns ingen klubb här. Så jag hoppas verkligen att det kan bli en klubb framöver för mig så att jag kan vara med. Hej! Vad säger du Åsa? Det här känner vi igen va? Man åker och provar på något och så finns det inte där man bor. Trots att man bor i Stockholm. I Sveriges största stad, ja. Massor med skidföreningar. Ja. Nej, men man blir så beklämd när man hör de här historierna. Det finns ju åtskilliga av de här. Går vi från prova på till att komma in? Det är väl det som är klivet? Va? Ja, det är ju det. Och jag tror att där behövs det liksom det här med att vi krokar arm. Att det behöver vara en kedja. Varje sån här del är en länk och det måste vara tydligt. Liksom ett överlämnande tror jag på ett annat sätt. Alltså om man tittar på idrotten i stort så tror jag att det finns någon slags nästan självklarhet att om man är en ung pojke eller flicka så ska man ägna sig åt fotboll eller ridning eller vad det nu är. Och det räcker med att man sätter en lapp på ICA eller i stallet så är en ny grupp igång. Men för den här målgruppen så funkar inte det. Utan det behövs andra vägar och där tror jag att det behövs ett överlämnande och ett mottagande för att det här ska liksom funka. Och sen är det ju så, vissa idrotter finns inte ens i Stockholm så finns det möjlighet att utöva det regelbundet. Vi har både brist på snö men också på skidanläggningar faktiskt i Stockholm. Lotta, vad säger du? Det finns uppenbarligen en brist i överlämnandet och mottagandet. Vad kan politiken göra? Alltså jag tror överhuvudtaget att de här frågorna måste man tänka tvärsektoriellt. Och det, när jag kom in och blev kultur- och idrottspolitisk talesperson så arbetade min käpphäst lite grann. Oavsett om det handlar om kultur eller idrott på bredden eller eliten eller så vidare. Mm. Därför att det här är inget eget stuprör utan man måste se helheten i det. Och där ligger ju, politiken är ju verkligen inte bäst på detta. Därför att vi lever ju själva i stuprören. Med nämnder inom kommunen, med utskotten i riksdagen, med budgeten som ligger specifikt i varje utskott. Så det blir ju jättesvårt. Det där är verkligen någonting man skulle jobba på. Jag tror att vi skulle kunna få många vinna-vinna fördelar i att kunna arbeta mer i hängränder än i stuprör. Vad kan till exempel Parasport Sverige göra för att ni politiker ska börja prata i hängränner istället för stuprör? Jag tror att det är viktigt. Jag vet inte riktigt om jag upplevt så att ni liksom
att ni är måna om att vara så mycket för er själva, eller vad man ska säga. För jag tror ändå att det måste bli att man möts på halva vägen. Att man... att man tänker utanför boxen på båda håll liksom. Rent konkret så skulle det kunna vara att politiken ser till att färdtjänsten fungerar även till fritidsaktiviteter. Det skulle kunna vara en sån sak. Att man kanske från parasportens sida, jag kommer från Flens kommun, där har vi Biolen, det är en jättebra förening för parasport. Men jag tror att man kanske skulle kunna, alltså det bygger så mycket på eldsjälar så att det blir så sårbart också. Jag tror att man måste hjälpas åt kanske inom sportvärlden att liksom arbeta tillsammans. Jag tänkte på, jag pratade faktiskt med min granne här i Klövsjö i morse om att jag skulle göra den här intervjun, och i Klövsjö Vemdalen så hade man ju ett specialarrangemang för några år sedan med skidor. Mm. För att vara sport. Och då så sa han är driftschef på Klövsjöfjäll, så han var ju med och arrangerade. Och då sa han att man måste tänka liksom lite annorlunda. Vi åkte till Åre och hämtade mera skyddsnät och vi fick tag i, så jag tror att man måste jobba liksom mycket mer ihop kanske. Inte de klubbar som inte har parasport bara liksom tänker på sitt, och parasportklubbarna liksom håller sig lite för sig själv. Jag vet inte om det är så, men jag tror man måste chippa ihop alla delar liksom för att få till bättre effekt. Precis, det kan vi vara tydliga med, Åsa, att det vi pratar om är ju inte resurser till just parasportförbundet. Nej. Eller parasportföreningar, utan tvärtom. Ja, men så är det. Och jag kan också säga det att när jag blev vald till ordförande för drygt ett år sedan, så hade jag i mitt installationstal precis det här. Vi måste göra saker tillsammans. Mm. Det går inte att sitta var och en. Och det är ju många gånger så. Det är ju inte nog att vi har svårt att nå ut i hela idrottsrörelsen. Vi har ju ibland svårt att nå ut i vår egen rörelse. Därför att det finns så mycket man ska vakta på något vis. Och jag tänker så här att det att komma över det här, det kräver ett mod att våga lita på att om vi öppnar upp, att jag fortfarande har en plats i det. För jag tror att det är den rädslan man har. Men jag vill också kommentera det här som vi pratar om med stuprör. Det är så intressant, för ingen människa är ju ett stuprör. Det är ju många gånger när vi pratar om liksom att jag har en funktionsnedsättning, men jag känner, jo, fast framförallt är jag faktiskt mamma och kvinna. Och de flesta frågor som jag rörs av i min vardag handlar om det. Mm. Mer än att jag har en funktionsnedsättning. Mm. Men jag hamnar liksom i det här facket, därför att det är det som syns. Och så är det ju med oss alla, såklart. Och därför så tror jag att vi måste börja se och utforma ett system gjort för en människa och inte försöka få människan att passa in i ett system. Nej. Exakt. Jag instämmer helt. Mm. Det är precis så. Alltså samhället ser oss i olika fack. Mm. Utifrån ålder, kön, funktionsnedsättning. Alltså, det är precis, jag tycker du säger det jättebra, Åsa. Det är precis så där vi måste tänka. Liksom. Mm. Apropå det, så är familjens förutsättningar också en viktig faktor för att det ska funka och vara aktiv idrott. Och då kommer vi in på assistansfrågorna. Vi ska lyssna på Frida Lund som är bordtennisspelare, som har egen erfarenhet av assistans och tankar om hur den borde fungera. Hej, Frida här. Jag har en fråga angående assistans och fysisk aktivitet. Det är svårt att komma igång att idrotta utan stöd eller hjälp om man har en funktionsnedsättning. Jag själv hade aldrig kunnat träna, tävla eller åka på läger utan assistans. Men jag vet tyvärr idag personer som inte får assistans för att idrotta eller vara fysiskt aktiva. Därför borde reglerna göras om. Min fråga är då, vad gör ni politiker för att underlätta för beslutsfattarna att kunna tillgodose ert politiska krav? Så att vi faktiskt kan idrotta och vara fysiskt aktiva och att det ska ingå i ett dagligt behov. Ja, också en rak fråga, Lotta. Jag tycker det är så självklart. För att det är precis som Åsa beskrev det tidigare. Det görs ju väldigt mycket bra under åren, så har det blivit så. Men delaktigheten blir ju aldrig på riktigt om man inte har assistans till exempel med till sin träning.
alltså då faller ju den ena delen. Då spelar det ju ingen roll om färdtjänsten kör på fritidsaktiviteter. Nej. Om jag inte får ha med min assistans. Mm. Så att, och det tycker jag också är så här lite förlegad syn på vad en funktionsnedsatt person har för behov. Mm. Alltså att man bara ser det som att det är hjälp i hemmet eller till och från arbetet eller till skolan. Mm. Men om man tänker folkhälsan som en helhet, då blir det så självklart att assistenten måste finnas med även till träningen. Så att det är också en sån där sak liksom, som jag tror faktiskt att kommunerna själva kan göra det om de vill, så att säga. Jag menar, hur många yngre människor med behovet assistent, man skulle behöva inventera kanske och se. Men alltså, det är ju självklart för delaktighet i samhället. Punkt. Mm. Mm. Åsa, jag vet att du har också tankar om det här med assistans, för det är liksom, nu är det ju en mot en liksom lite grann också. Mm. Man skulle kunna... Nej, men jag tänker just det att mycket av de här insatserna är ju riktat till en specifik person, och det är ju så det är uppbyggt. Men jag tänker också att det skulle vara intressant att titta på det utifrån ett strukturellt perspektiv. Skulle man kunna göra på ett annat sätt? Så att det i kommunen så finns det som inte är kopplat till mig, men som är kopplat till kultur eller idrott, så finns det ett antal personer som antingen är kopplade till en idrottshall eller någon annan anläggning. Så att när jag kommer dit som klarar mig själv, men jag kan behöva hjälp med något moment kanske, då finns det personer där. Eller kopplat till föreningar, det där kan man säkert hitta någon lösning för. Men att det finns på en mer strukturell nivå för att kunna bistå. Mm. Vad säger du, Lotta, om att hitta andra sätt och system att... Det som Åsa pratar om. Ja, jag tycker det är jättebra det Åsa säger. Jag tror att vi måste hjälpas åt både liksom från parasporten och från politiken. Hitta sånt här genom att vi träffas oftare, bollar med varandra och så vidare. Och det är precis det där strukturella nivån, för det måste finnas en trygghet i att det faktiskt finns någon där när jag kommer till simhallen till exempel. Mm. Så att det bygger på att jag tänker på en sån här sak som civilförsvaret som jag är engagerad i och har hjälpt till och kört ut matkassar till riskgrupper under den här våren. Vi finns ju liksom, frivilliga resursgruppen skulle kunna hjälpa till. Alltså, jag tror att man skulle kunna göra jättemycket bra av det, Åsa. Det där skulle vara intressant att prata vidare om. Lotta nämnde ordet trygghet och lita på. Det är också en faktor, va? Ja, det är ju framförallt det. Därför att jag tror att när vi gjorde den här undersökningen som jag var del och genomföra, när vi sen som då ändade ut i det här parasportpolitiska programmet, då var ju det en av de saker som ett par föräldrar tog upp, att jag vågar ju inte sätta min dotter i taxin. Jag vet ju inte om det liksom kör dem till rätt adress. Finns det någon där som möter upp? De kommer bilen när vi ska åka hem igen. Och det är den här mänskliga faktorn. Men finns det någon man vet i andra änden som har ett speciellt ansvar för det här? Då är det klart att det gör att det känns mycket tryggare. Och särskilt om man också dessutom kanske jobbar med barn som inte heller har ett utvecklat tal. Både barn och vuxna såklart, men där man inte heller kan göra sig förstådd. Då vill det till att det finns någon form av skyddsnät runt omkring i det här. Därför att föräldrarna, de har fullt i sin kopp. De orkar sällan liksom få det här också. Nej. Tänkte vi skulle... Eller hade du någonting mer där, Lotta, eller? Nej, jag håller med. Alltså, jag tror att den där tryggheten är viktig. Att det inte bara bygger på några eldsjälar under tre veckor liksom. Nej. Det måste vara tryggt för både en som det gäller och anhöriga och sådär. Men jag tror att man ska tänka mer. Och då får man också den här sociala funktionen, att man gör saker tillsammans som sen kan bli inkörsporten till en klubb eller en förening eller så. Jag tänkte att vi skulle ta oss an en av hörnpelarna eller kärnfrågorna i det parasportpolitiska programmet. Och det handlar ju om liksom resurstilldelningen till parasport i Sverige. Vi från Parasport Sverige kräver ju 10% öronmärkta pengar till parasport. Varför gör vi det?
Men vi driver den här frågan därför att vi ser att det behövs, om vi ska komma fram med det här jämlikhetsarbetet, då behövs det tas riktiga krafttag. Mm. Och det går inte inom de ramar som är. Det blir inte tillräcklig effekt. Och det är ju inte till Parasportförbundet, ska vi ju vara jättenoga med att säga. Utan det här är ju 10% till personer med funktionsnedsättning generellt. Mm. Innan vi låter dig, Lotta, kommentera det, ska vi låta Stefan Berg, generalsekreterare på Riksidrottsförbundet, ge RFs syn på de resurser som behövs för mer parasport. Det brukar ju oftast lyftas att det behövs mer pengar. Mm. Och Riksidrottsförbundet och SISU idrottsutbildarna har ju äskat mer medel de senaste åren från regeringen. Mm. Varför har man äskat mer pengar? Vi behöver mer resurser för att klara det här utvecklingsarbetet. Vi behöver sänka trösklarna ännu mer så det blir ännu enklare att komma i kontakt med en förening och komma in i en idrottsverksamhet. Vi behöver också arbeta mycket mer med tillgänglighetsfrågan. Dels hur anläggningar ser ut, alltså först tillgången till en uttaget, men sen också hur en enskild anläggning då faktiskt klarar att ta emot personer med funktionsnedsättning. Och där har vi en del ganska stora utmaningar på olika platser i Sverige. RF försöker också arbeta med att stimulera kommuner att kanske samverka mer så att man kanske kan hitta regionala lösningar över kommungränser för att hitta riktigt bra fysiska miljöer som kan ta emot ännu fler personer med funktionsnedsättning för att bedriva en bra idrottsverksamhet. Där tror vi är viktiga saker. Sen har ju kommunerna ansvaret för det här, men här måste vi trycka på lite från RFs sida och medvetandegöra, kanske utbilda, men också ställa ganska tydliga krav på att det här måste bli bättre så att alla ska kunna delta i idrott i Sverige. Ja, Stefan Berg pratar om mer samverkan mellan kommuner. Det får du gärna kommentera, Lotta. Det kan vara en väg framåt kanske. Den andra frågan där då, mer pengar till idrotten så att det ska bli mer parasport eller mer öronmärkta pengar till parasport? Vad säger ni Moderaterna om det? Ja, alltså, vi la 200 miljoner mer i idrottsbudgeten än vad regeringen gjorde. Och de var framförallt öronmärkta till barn- och ungdomsidrott. Med särskilda behov och särskilda områden, alltså idrottssvaga områden. Och då tänker jag, när vi la det, så tänker jag liksom alla barn som har behov av att bästas och röra sig tillsammans. Så det är oerhört, och vi ska fortsätta att flytta pengar faktiskt från vuxna aktiviteter, vad man ska säga, och till barn och unga. För att jag tror att det är viktigt också att man, sen kan man bli nyskadad, så att man måste tänka liksom även hela vägen där. Men det är framförallt inom barn- och ungdomsidrotten som vi måste få med parasportens barn och unga, eller vad man ska säga. Sen att öronmärka, vi gör ju inte riktigt så, att vi lägger de här pengarna och skjuter till 200 miljoner till och det som ligger så att säga från regeringen. Jag har nog faktiskt aldrig riktigt tänkt på om man skulle öronmärka. För mig så självklart att liksom alla ska få tillgång till de extra medel som vi lägger till. Men det är möjligt att man ska tänka i 10% där. Det är intressant och jag kommer att liksom ta med mig det och fundera på det. Mm. Jag tror ju framförallt det här som någon annan som i ett annat samtal som var med som pratade just om att om vi ska nå, om vi vill, om vi menar allvar med jämlikhet, då måste det också synas i budget. Och för mig är parasporten en sån tydlig diskrimineringsgrund. Det blir så tydligt om man lyckas eller inte lyckas. Mm. Och vi jobbar ju ganska intensivt med jämställdhetsarbetet inom idrotten. Och det finns en del kvar att göra, kan man väl säga lite försiktigt. Så att det är inte så busenkelt det här att faktiskt få med alla på tåget. Nej. Jag tänker på om man tittar på liksom perspektivet barn och unga i idrottsvaga områden eller som har en idrottsvag. Så sa Björn Eriksson något intressant när jag pratade med honom, att tänk alltid på att det tar liksom dels längre tid att få med dem, barn och unga som inte har en vana att liksom röra sig. Mm. Men också att det tar längre tid att hitta ledare och att det också kostar mer att få med alla liksom på tåget. Jag tror att ni har helt rätt i att man borde ha öronmärka en del av pengarna.
Bara för att statuera exempel på något sätt också. För att det här ska bli riktigt. Att vi alla ska leva i en jämställd värld, eller man ska säga, inom idrott och sport. Då kanske man blir tvungen att göra så. Ja. Och det är nog så, alltså, det är ju som alla förändringar kostar på. Därför att vi inte är vana. Det kostar tid, det kostar kraft, det kostar alltså kronor och ören också. Mm. Och så är det. Och jag tror också att tittar vi specifikt på personer med funktionsnedsättning eller från andra idrottsvaga områden, det är precis som Björn var inne på, man har inte vanan av det. Och att flytta det här godståget, det tar en stund att göra det. Mm. Men då måste det skjutas till medel under tiden för att kunna göra den förflyttningen tills den går lite mer av sig själv. Det var de områden vi hade tänkt att prata om. Tack Åsa. Tack Lotta för det här samtalet. Vi för det vidare för mer parasport i Sverige. Tack.